God middag. Klockan är 11.26 och vi är i Karlstad. Det är den 9 februari. Turnén är igång faktiskt, från vaggan till graven. Vi har kommit till hotellet, spenderat natten. Jaha. Vart finns det hemliga lösenordet? Men vart ska du skriva in en lösenord någonstans? För jag ska anslutta till skrivan, tror du. Har du testat 0000 grejen eller? Och ätit frukost och gjort oss i ordning för att dra till CCC, där vi ska köra ikväll. Vi ska repa ljud och ljus och sen packa i ordning skit. Vad händer, Johan? Jag håller på att bälta min stol här. Fixar dåligt lite. Fixar med bickarna. Är det så? Ja, jävlar vad jag pumpar där borta. Men alltså, det är så jag håller. Alltså, ja. Det är ju... Du vill gärna bära stolen själv, hörde jag också. Vänta, ja, ser du bra ljus eller? Är det bra? Nu är det bra ljus. Frågan är ju vart vi ska sätta... Ni kan hänga med här. Jag har lite... Lite funderingar. Känsliga funderingar. Nej, är det så? Vi ska ha en här som kommer ut lite senare. Frågan är hur den här människan ska stå. Vi ska sitta här. Det är det är jobbigt när man kommer in. Så här. Jag måste få köra sig där. Han är så jävla snurrig den där. Ja. Nej, men undrar om det blir... Det är bra. De är jättesmala. Och det, var, det är de eller trädgårdsmöblerna? Då vill jag se hur en trädgårdsmöbel ser ut. Det ser för jävligt ut, Johan. Men jag tänker med det kan... Filt. Filt, ja, exakt. Filt? Vad är det som är fel på de här? De är för smala. Yes. Och de där vet ni hur det fungerar. Inte ja, det... alls för nära munnen, för då blir det... Jag kör den här, jag kör den här. Den, ja, just det, den där, ja. Two fingers. Två, funkar fingers. Överallt. Två fingers. Ja. Jag luktar lite också. Så det är. Kalas bra. Och om det sitter lite löst så har ni ett spännare bak som ni kan dra åt. De två har väldigt stora huvuden så det är inte något bekymmer. Nej. Jag kan bara spänna. Alltså inte fast i skägget. Okej. Ja, Jimmy vet inte hur det funkar faktiskt. Direkt. Ja. Får man ha mysbyxor på scenen? Nej, en jävla mysbyxor. Ja, men okej. Hjälp mig. Vad var problemet? Men sätt den. Varför har du inte stoppat den i fickan? Det här är bra, kanske lite högt också. Hjärtligt välkomna ska det vara till The Days! Två fingrar. Säg vad en grej till Johan sitter för. Jag kommer sitta så här. Vart har vi dem? Vad sa Jimmy? Så kommer jag ut. Varför är Jimmy så här grovligt för dig? Va? Varför är Jimmy så här grovligt om jag gör det? To the news Nej, det är inte Las Vegas vi ser, utan vi är i Umeå. Det är den 16 februari. Tack för kaffet är på plats. Och det är från Vaggande graven ikväll. Klockan 8 på Idun, Folkets hus, som ligger där. Där. Hon är halvett snart klockan och vi ska in dit och kika på hur det ser ut. Vart är vi någonstans? Vad håller vi på med? Nu är det dags för att testa lite ljus. Mm. Vi ska gå igenom bildspelet i sin helhet med honom och ja, bestämma typ hur högt så vill det vara och så vidare och så vidare. Vad tror vi om Umeå då? Levereras det? En bra publik? Det är nära publiken. Är det väldigt nära? Det är två fot. Vi jobbar två fot. Har vi en bra publik? Gillar ja, en jättebra publik tror jag. Gillar, bästa hittills. Gillar minsta de... men bästa. Ja, det är sant, det är sant. Så är tjejer också. Det är minsta men den bästa. Jag tänkte säga samma sak. Nej, du vill inte! Too close to home känner jag då. Får jag feeling så stage dive. Jag kanske. Jag lovar inte. Alltså, om det är någon som är dålig på stage dive så är det Matti, tänker jag. Att det blir fel på alla plan. Ja. Så här blir det. Kom igen, grabbar! Jag tror du är stage dive som en sjöstjärna, ja. En hård sjöstjärna, så fint det. Vi såg igår när vi gjorde sängen den där. Ligga och hålla i benen. En liten grej vi hade för oss. Kan vi testa det en gång? Kan du göra det en gång? Du var ju närmast i alla fall, Jimmy, kan man säga. Kör på den här mattan där. Nej, men kör här så jag kan filma. Det är nu jag sträcker baksida lår. Gör fem då.
Vet, nej, det kände jag direkt. Jag har jätteont i knäna. Jag slutade knäna i ansiktet. Kör här nu, kom igen. Alltså, jag måste ha knäskydd. Det var det nu sjukaste. Går vi, och så går vi. Det var det sjukaste jag varit med om. Ja, men vi tar mattan då. Han får ta mattan. Tre då. Tre. Tre. Näsan ska nudda i mattan. Mm-hmm. Är du med? Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Hur gick det med knä då? Det gick bra. Vloggen! Hej vloggen! Hej vloggen! Jag har precis parkerat bilen och startade show. Ja, startade show. Ja, men det är Stockholm. Det är rival. Det är fjärde showen. Det är fjärde showen av fem möjliga. Svårt sjuk är jag. Mycket känsla. Det är inte, svårt sjuk. Det är det inte. Inte bra, men jag är sån. Jag är inte upp. Jag kör ändå. Jag ställer inte in. Det är så jävla. Men vi har blivit lite senbyggen också nu. Det är så vi rullar. Det är så vi rullar. Jag ska spara sin. Ja. Vi lyfter själva. I stad efter stad. Det är Umeå. Det är Karlstad. Göteborg. Det är så få städer som man får säga dem två gånger. Ja. Det är Karlstad, det är Umeå. Det är Karlstad, Göteborg och Umeå. Ja. Ja, nej, men nu ska vi tillbaka till rival och fixa scenen. Fortsätta väl bara scenbygget. Ja, precis. Fortsätta jobba. Jajamän. Johan och gänget är där. Ja. Johan och medarbetare. Jajamän. Det är Talan. Det är Talan. Det är Martinus tillbaka. Jag har köpt en lite lurig färg, men det är inte svett garanterat att lökringen inte syns i. Får du lökringen? Det kan hända. Du är för gammal för det, Jimmy. Han är aldrig för gammal för att svettas så. Aldrig strökit en t-shirt förut, men nu gör jag inte. Det är liksom lite sådana här grejer man får jobba med. Det är så jag jobbar. Man får bara improvisera när man ska jobba med urolja strykjärn. Tack så mycket.